Vad är då Soma Move Slow som vi här kommer prata lite om? Ja. Och som vi har spelat in en helt program till dig att testa. Vi har ganska länge egentligen grunnat på det här. Att vi skulle vilja ha, eller hur Linus? Någonting som är lite långsammare. Ja. Som är någonting mer, det känns som det har funnits något mer för Soma Move men som inte fått plats i den produkten som Soma Move är. Så att under en längre tid nu så har vi fram och tillbaka liksom knådat och bollat en idé som har på något sätt blivit Soma Move Slow, eller hur? Ja. Och vad är det då? Vad skiljer sig? Det som skiljer sig först och främst är ju att det är lite mer lättillgängligt för att det är stående och utan matta. Ja. Så att det är inga moment som är på golvet som belastar hand, leder, axlar och så vidare. Utan allting är stående, flyter i en långsam, vacker väv. Och långsamheten är också ju en kvalitet som gör något med deltagarna. Så vi är väldigt glada. Vi tror att det här kan just bli den här delen som många söker. Man vill bli varm på något sätt, för det blir man. Genomgången. Men man känner sig inte så belastad. Nej. Inte dyngsvettig. Känns inte krångligt. Nej. Och heller inte så långsamt så att man blir kall. Eller inte orkar hålla sig närvarande. För vi vet ju att många älskar Soma Move. Men vi vet också att det är många som, precis som du sa Cecilia, som inte kanske, de vill göra det men de kan inte. Kroppen sätter på något sätt stopp. Om det är ålder eller om det är skador eller om det är för tillfället vikten som gör att det här upp och ner på golvet och kasta mig fram på armar och så vidare som vi gör. Jag känner, jag vill inte det, men jag vill ha allt det här andra, det här mjuka, den här väven av rörelser som du pratar om. Så vi har försökt skapa den här varianten av Soma Move som det är. För det är liksom fortfarande Soma Move, men Soma Move Slow. För att ni ska kunna nå en ännu bredare grupp. För jag är säker på att det är många där ute som har haft deltagare som kommit och säger det här var jättekul, men vet du vad, det är lite för tufft för mig, det är lite för svårt för mig att göra allt det här. Och då hoppas vi att den här ska kunna vara det som tilltalar dem. Och det kanske är att de hittar bara det här, älskar det, kör bara det. Eller de kanske hittar det här för att i det sen växa och också komma närmare den vanliga såman då. Eller så är det så att det passar perfekt som en lunchträning till exempel. Man har inte tid att bli jättesvettig och inte ens kanske tid med en dusch. Utan man kan gå in och göra den här och bli cirkulerad, nedvarvad mentalt, inte minst. Och känna att det är en perfekt timing. Man kan alltså placera den kanske på ett, mer i sitt schema som passar bra. Ja. Och vårat mål är ju att nu från och med release 20 så kommer det finnas den vanliga Soma Move-releasen. Det kommer finnas Mind som det har gjort nu i några år. Och sen kommer Soma Move Slow. Så vi släpper tre stycken olika releaser per var fjärde månad då, som vi alltid gör. Men det som är med Soma Move Slow då, det är att den bygger ju på den vanliga Soma Move-en. Så när du kör den här så kommer du känna igen jättemycket från R20 som du kör med mig då. Men vi har tagit R20 och så har vi på något sätt anpassat den så att den blir det som nu Soma Move Slow faktiskt är. Det är jättebra. Mm. Så att det blir inte någonting annat utan det ska fortfarande vara Soma Move. Men med en tydlig annorlunda känsla. En inbjudan va? Till någonting. Verkligen. Ja, till någonting nytt, någonting annat. En ny liten dimension. Och så här, det här långsamma och det här att vi hela tiden är stående. Och här på sidan och hela somamo.com så kan du läsa om själva businessmodellen kring det här. Så vad vi kommer göra är att vi kommer lägga ihop Mind och Slow som ett add-on-paket för Soma Move. Så att när man köper det add-on-paketet får man både Mind och Slow. Vi kommer också göra så här att man kommer kunna välja bara att köra Mind och Slow som de enda produkterna man vill presentera. Därför man kanske själv känner att ja, jag vill jobba med något sånt här. Men Soma Move är för mycket för mig också. Men Slow och Mind är precis det jag vill presentera och det som mina deltagare vill ha. Precis. Eller behöver. Ja, just det. Inte alls samma sak. Det kommer också vara en special musik just för Slow. Så att den kommer också vara samma suggestiva känsla som vi känner igen. Men anpassad i tempo, rytm och kraft så att säga.
Ja. Ja, vi tror verkligen att... Vi tror mycket på det. Ja, och ni får ju här då testa SOMA Move Slow hela vägen fram till 2020. Så i drygt 1,5 månad så har du nu möjlighet att testa SOMA Move Slow. Se om det är någonting för dig. Och känner du att det här vill jag ha, så är det bara att haka på. Ett tips där. Varför inte lägga in en gästklass med detta? Just. För att testa, erbjuda sina deltagare det. Och se vad de säger. Om det är något de vill ha. Så ta den här till er nu. Passa på medan den är liksom for free. Sådär. Och du som redan har Mind, ja, men du har den ändå. För den ingår i det paketet. Så att det spelar ingen större roll. Och utan någon prisförändring. Sådär. Eller hur, va? Ja, men det är egentligen bara... Det ska bli väldigt spännande att få höra vad ni säger och tycker om det. Vi tror på det och vi hoppas att ni kommer tycka om det också. Jättebra. Härligt. Hej då.